Hej där och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om att äta hälsosamt. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag är utbildad gymnasielärare. I den här föreläsningen så kommer vi att titta på vilken mat vi människor stoppar i oss, vad den innehåller och vad vi människor behöver för att fungera. Saker som exempelvis protein, kolhydrater, fibrer med mera. Och jag kommer sen som vanligt att avsluta den här föreläsningen med lite diskussionsfrågor och mina källor. Men varför är det då så viktigt att äta rätt eller äta bra? Jo, det finns flera olika anledningar. Några av dem är saker som att vi generellt vill leva länge eller leva längre, om det nu är möjligt. Men också att när vi lever friska och sunda liv, alltså liv utan för stora eller för mycket sjukdomar eller saker som begränsar oss. Alltså att människor generellt mår bättre om de kan röra på sig, arbeta utan större problem och så vidare. Därför så är det otroligt viktigt vad man stoppar in i kroppen. Därför att det påverkar våra möjligheter att leva ett sunt och bra liv. Här har ni ett exempel på en person som har väldigt svårt att leva ett sunt och bra liv. Han måste till och med lyftas ut från sitt hus med hjälp av en lyftkran. Man kan fortfarande argumentera för att människor som väger väldigt mycket fortfarande kan leva någorlunda bra liv. Men samtidigt så måste man vara medveten om de problem som det här eventuellt också kan medföra. Det vill säga det ökade risker för olika typer av sjukdomar, cancer, diabetes med mera. Om vi kollar generellt på människan idag så kan man konstatera att vi inte äter så jättebra. Om vi istället går längre bakåt i tiden till stenåldern så levde vi faktiskt friskare och mer hälsosamma liv. Vi rörde på oss mer, vi sov generellt sett bättre, men framförallt så käkade vi bättre saker. Alltså saker som våra kroppar var anpassade efter. Därför att människan har ju generellt sett inte levt så länge med datorer och tv-apparater och stillasittande och att kunna käka liksom pizza och hamburgare. Istället så har vi levt öppet i naturen, bland djuren, bland växterna och så vidare. Och våra kroppar är fortfarande anpassade efter den livsstilen. Så vi käkade under den tiden exempelvis mycket kött, fisk, nötter, bär, rötter och rotfrukter. De här sakerna är generellt sett väldigt bra för vår kropp, därför att vi kan använda dem på ett optimalt sätt. Så trots att kött och fisk innehåller exempelvis ganska mycket fett, så är det bra fett för våra kroppar, därför att de kan använda den sortens fett mer effektivt. Vi käkade under stenåldern inte särskilt mycket socker, salt, bröd, korn. Det här är våra kroppar alltså inte anpassade av att käka för mycket utav. Och det leder istället då till olika typer av problem. Så varför gillar vi då så mycket att stoppa i oss skräpmat? Jo, därför att vår hjärna fortfarande belönar oss när vi gör det. I och med att det var en brist på stenåldern på saker som fett, salt och socker så skickade hjärnan ut positiva signaler när vi fick i oss de ämnena. Problemet är att den mekanismen fortfarande finns kvar än idag. Så när vi stoppar i oss liksom en fet, saftig pizza eller burgare, då skickar vår hjärna ut att åh vad bra Marcus, nice, nu ska du må gott och belöna dig själv för att du har varit duktig. Men i själva verket så har vi inte liksom anpassat oss efter att det här finns i överflöd. Det absolut värsta med det vi stoppar i oss idag är det man kallar för processerad mat och framförallt då processerat kött. Forskning visar att det i många fall till och med är mer skadligt för kroppen än rökning och alkohol.
Och rökning och alkohol vet de flesta människor att det är generellt sett väldigt farligt för kroppen om man gör det för mycket. Men om man istället beger sig liksom till McDonald's, då tänker de flesta att det här kanske inte är så farligt. Men det är det. Speciellt om man gör det för mycket för ofta. Man kan fortfarande käka lite processerad mat utan större problem, men ju mer man gör det, desto skadligare är det för kroppen. Och att våra hjärnor och våra kroppar fungerar på det här sättet, det utnyttjas av en rad olika företag idag som bara vill framförallt tjäna mycket pengar. De bryr sig generellt inte alltså om saker som hur skadlig deras mat är för människan och för kroppen. Därför att då skulle inte de kunna sälja på det sätt som de gör idag. Och det spelar ingen roll då om jag pratar om McDonald's eller Pizza Hut. Den här typen av mat i stor utsträckning är väldigt farlig för människokroppen. Därför att våra kroppar är fortfarande inte anpassade efter den här typen av mat. Och den här typen av mat hittar vi överallt i världen, men framförallt i västvärlden. Alltså i länder som vi hittar i Europa, men också exempelvis Australien eller USA. Och den finns överallt. Subway, Taco Bell, med mera. För det här leder till att vi blir mer överviktiga idag. Man räknar med att det finns över 1 miljard människor i världen som är överviktiga. Och en väldigt stor andel av dem kan man hitta just i västvärlden. Därför att här är vi rikare och det leder till att vi kan unna oss den här typen av skräpmat eller lyxmat. Medan man i en annan del av världen, exempelvis Afrika eller Asien, kanske inte har lika mycket pengar. Man käkar också därför mer hälsosamt, därför att man har inte råd att köpa för mycket kött och processerat kött. För att ta ett exempel. Så vi kan konstatera idag att det här med övervikt och fetma fortsätter att öka. Och det spelar egentligen ingen roll vart någonstans i världen vi tittar. Så om vi kollar på exempelvis USA eller Sverige eller Tyskland, det här ser ungefär likadant ut. Men ja, vissa länder i världen är mer utsatta än andra. I Sverige så räknar man med att vi har ungefär 15% av människorna som har en stor övervikt eller en stor fetma. I USA där är det istället mellan 35% och 40%, likaså Egypten. Det här är bland de värst utsatta länderna i världen när det gäller den här typen av problem. Tittar vi på länder som har väldigt få andel överviktiga eller fetma, då har vi exempelvis då Kina där omkring 5% av befolkningen skulle kunna klassificeras på det sättet. Men man ska också vara medveten om att företag som exempelvis McDonald's, Pizza Hut, Subway och så vidare idag riktar in sig på den typen av marknader. Man skickar ut clowner exempelvis i Brasilien till alltså barn på förskolor och skolor för att de ska börja käka på McDonald's. I Indien så marknadsför man sig också extremt aggressivt och likaså Kina. Därför att i takt med att de här länderna blir rikare så räknar man också med att fler kommer kunna käka på exempelvis McDonald's, Pizza Hut, Subway och så vidare. Så att det är fler människor som är överviktiga i USA, det har sin förklaring. Det är för att dels är de mer stillasittande, men hänger också ihop med vilken typ av mat som är normal. Så om man jämför den traditionella maten i USA med den traditionella maten i exempelvis Japan och Kina så ser det väldigt annorlunda ut. Fetma idag har blivit 4 gånger vanligare hos barn och ungdomar i åldern 5-19 år om man jämför med 1990. Och de värst utsatta länderna i världen gällande barnfetma är exempelvis då USA, Storbritannien och Australien. Men som jag nämnde tidigare så är det inte bara det här med maten som påverkar utan också att man i den här delen av världen är mer stillasittande än innan. Och det här spelar ingen roll om man tittar på barn, tonåringar eller vuxna. Vi sitter mer exempelvis med mobiltelefonen, mer vid datorn, mer vid tvn än tidigare. Vi rör oss mindre och käkar sämre.
Och det är också mindre näring i maten idag än om man jämför med innan. Om man jämför med hur mycket näring maten hade 1970 så hade den dubbelt så mycket näring som den har idag. Det här betyder att vi egentligen måste käka den dubbla mängden mat idag jämfört med 1970 för att få i oss samma saker. Och det är väldigt problematiskt. Och det här leder som sagt till en rad olika problem som kommer med övervikt och fetma. Exempelvis mer hjärt- och kärlsjukdomar som är väldigt farligt. Det leder till att väldigt många människor runt om i världen dör i förtid. Men det leder också till saker som exempelvis ett sämre immunförsvar, mer tryck på benen i kroppen eftersom man måste då bära en tyngre vikt. Det leder också till att man får ett lägre IQ, sämre fortplantningsmöjligheter, alltså en lägre spermhalt och så vidare, samt att det kräver mer resurser av samhället överlag, därför att när man är stor, då måste man generellt sett äta mer. När man äter mer så kräver det att vi odlar mer, att vi föder upp mer djur och så vidare. Det kräver dessutom att vi bygger liksom större bilar och så vidare så att vi faktiskt får plats. Och ja, som ni vet idag så har vi begränsade resurser på den här planeten. Så om vi blir större så är det på så sätt också problematiskt. Men det är inte bara det att vi måste undvika mat som innehåller mycket fett och socker och så vidare. Måste också bli bättre på att undvika mat som innehåller för mycket kemiska tillsatser och annat. Eftersom forskning visar att det här leder i större utsträckning till saker som cancer och demens. Så även om det står liksom sockerfritt, det betyder inte att det är nyttigt eller bra för dig. Vi vet också att den här typen av produkter skapar generellt sett ett större eller ökat sötsug. Så att även fast du kanske dricker någonting som det står sockerfritt på så kommer du förmodligen käka massa andra saker sen som innehåller socker. Så vad kan vi då göra? Jo, det är otroligt viktigt att vi tar hand om kroppen på ett bra sätt. Inte bara för att klara oss här och nu, utan också inför framtiden. Det är för att generellt så mår väl de flesta bra av att leva längre och sunda och friska liv där man kan röra på sig på ett bra sätt. Så att det inte blir liksom som Wall-E, om ni har sett på den filmen. Och då måste vi hålla koll på vissa saker. Är det vi äter nyttigt? Innehåller det vi käkar den näring som vår kropp behöver? Och nu finns det olika saker som man måste hålla koll på. En sak är det man kallar för kalorier. Alltså det är den energi som kommer från saker som kolhydrater, protein, fett och så vidare. Och olika typer av mat innehåller olika mängder kalorier. Här kan ni se några exempel på bilden. Och det gäller nu att man inte stirrar sig blind heller på hur mycket kalorier olika saker innehåller. Därför att även om någonting innehåller mer kalorier än någonting annat så betyder inte det att det är jättebra för dig att käka. Vi måste också kolla på vilka typer av ämnen som finns i den mat och den dryck som vi får i oss. Det är för att det är mer saker vår kropp behöver. Men kollar vi bara på kalorier så kan man räkna på det här sättet. Att energibehovet hos vuxna personer är ungefär 30 kalorier per kilo kroppsvikt och dygn. Om man har det man kallar för begränsad fysisk aktivitet. Däremot om man tränar regelbundet och mycket så kan man generellt sett äta lite mer. Men här har ni ett sätt att räkna gällande hur mycket kalorier olika personer behöver få i sig. Men man ska veta att människor har olika det man kallar för ämnesomsättning, så vissa personer kan generellt sett äta lite mer och klara sig och vissa lite mindre. Det här är lite olika så. Men här har ni liksom en standardmodell. Men vilka ämnen behöver då vår kropp för att fungera optimalt? En sak som är väldigt viktigt att vår kropp får i sig är protein. Här har ni lite kort om protein. Protein brukar kallas för kroppens byggstenar.
Och de används bland annat då för att bygga upp saker som celler och för att bilda enzymer och hormoner. Och många människor idag är oroliga för att de inte får i sig tillräckligt mycket protein. Och därför så käkar de saker som innehåller mer protein. Men man ska vara medveten om att de flesta människor får i sig ungefär den mängd protein som de behöver. Och det här har att göra med det faktum att protein finns i nästan all typ av mat. Det finns i exempelvis potatis, det finns i ris, men det finns också i saker som nötter eller kött. Vissa livsmedel innehåller mer protein än andra. Men eftersom de flesta människor är ganska stillasittande, inte tränar regelbundet och så vidare, så den traditionella maten som de flesta käkar innehåller alltså ungefär den mängd protein som människor behöver. Och ja, protein är som sagt väldigt viktigt, därför att det är det som bygger upp kroppen och det man kallar för vävnadsceller. Och det stärker också det man kallar för immunförsvaret, det vill säga det som ska skydda kroppen från sjukdomar. Du som är vuxen behöver ungefär 0,83 gram protein per kilo kroppsvikt per dag. Så om du väger då 64 kilo så behöver du 53 gram protein per dag. Och ja, det här får de flesta människor då i sig. Och det är som sagt viktigt när man ska försöka bygga muskler. Så de personer som tränar väldigt aktivt och siktar på att bli liksom bodybuilders och så vidare, de behöver ju få i sig mer protein än andra. Men bara för att kroppen får i sig mer protein betyder inte det automatiskt att det leder till mer muskler. Det kräver ju att du då tränar aktivt. Annars så spelar det ingen roll. Och använder du inte proteinet, då kommer det istället lagras i kroppens fettreserver. Det vill säga det att om du skulle käka mat som innehåller jättemycket protein och du tränar ingenting, då kommer du att få mer fett på kroppen. Och ja, äter du av alla livsmedelsgrupper så kommer du få i dig en ganska stor mängd protein. Låt oss nu gå vidare med kolhydrater. Kolhydrater finns i saker som exempelvis bananer, potatis, pasta, bröd med mera. Och kolhydrater, det är väldigt viktigt för att vår kropp också ska fungera, men inte på samma sätt som med protein. Däremot så är det viktigt för att vi ska helt enkelt få den energi som behövs för att vi ska kunna fungera. Därför att kroppen gör om det till glukos och sen så kan det användas som energi för att vi ska orka exempelvis lyfta saker eller röra på oss. Och man brukar säga att det är lagom att ungefär 45-60% av den energi vi får i oss från maten ska vara i form av kolhydrater. För den då som äter ungefär 2000 kalorier om dagen så blir det ungefär 250-300 gram kolhydrater. Så det är viktigt nu, beroende på hur många kalorier man får i sig eller behöver och vad de här kalorierna består utav. Det är viktigt att en del utav dem är protein. Det är viktigt av dem att en del är kolhydrater. Men också fibrer. Fibrer kan man hitta i blad och sallader, också olika typer av frukter, bär som exempelvis hallon här på bilden, men också i form av nötter och så vidare. Fibrer är väldigt viktiga för att vår tarm ska fungera så att vi kan processera och bearbeta den maten som vi får i oss. Och många forskare är helt överens om att om vi inte får i oss bra fibrer eller tillräckligt mycket fibrer, då kommer vi generellt sett ha mycket lättare att bli överviktiga och få problem med vikten. Det är också väldigt viktigt för att vi ska kunna leva friska liv. En lagom mängd fibrer för en vuxen ligger mellan 25-35 gram fibrer per dag. Och det här betyder generellt sett att
de flesta vuxna får i sig för lite fibrer. De får i sig i snitt 20 gram per dag. Så generellt skulle många människor behöva äta lite mer fibrer. Låt oss nu gå vidare med mineraler och vitaminer. Det här hittar man ju generellt sett i olika typer av grönsaker och frukter. Och de hjälper kroppen med allt ifrån återuppbyggnad till immunsystemet och immunförsvaret till att fungera optimalt. Så man kan se det som smörjmedlet ungefär i kroppen. Men man ska också tänka på att om man käkar mycket grönsaker och frukter som man egentligen bör göra, så behövs det sällan tillskott. Trots att det är väldigt många som marknadsför sådana och säljer sådana idag till, ja, allt ifrån barn till gamla. Det sista som också är otroligt viktigt för kroppen att få i sig, det är vatten. Vatten utgör ju, som ni kanske vet, mellan 60-70% av kroppsvikten hos en normal vuxen. Och vi klarar oss utan mat en längre tid, faktiskt upp till en månad. Men utan vatten så klarar vi oss bara generellt sett mellan 2-4 dagar. Så vatten är otroligt viktigt. Särskilt om vi är aktiva och rör på oss. Det är därför när man tränar eller springer att det är bra att ta med sig exempelvis en extra vattenflaska. I genomsnitt så dricker vi människor omkring 1-2 liter vatten om dagen eller annan vätska. I alla fall om man tittar på de nordiska länderna, det vill säga det är Sverige, Danmark, Norge, Finland och Island. Vi får också i oss en hel del vatten via maten, ungefär 1-1,5 liter per dag. Så vi får i oss tillräckligt. Vi behöver generellt sett inte få i oss så mycket mer. Men om vi är aktiva så bör vi få i oss lite mer än annars. Oj, förlåt, jag glömde också. Det absolut sista. Fett. Fett ger också kroppen energi i koncentrerad form och det lagras ju i kroppen om vi inte gör av med det. Men ja, det har sina fördelar. Exempelvis så är det man kallar för värmeisolerande och det är också skydd åt inre organ. Så alla människor behöver i alla fall en liten mängd fett på kroppen. Annars blir det väldigt problematiskt. Men man ska inte heller ha för mycket. Fett behövs för att kroppen ska kunna bygga och reparera celler och tillverka hormoner och hormonliknande ämnen. Och det behövs också för att vi ska kunna ta upp de fettlösliga vitaminerna A, D, E och K. Så fett, precis som allt annat som vi har gått igenom, fyller en viss funktion. Och det är viktigt att vi får i oss det, men i rätt mängd. För en kvinna så behöver man generellt sett få i sig 70 gram fett om dagen och för en man ungefär 90 gram fett. Men det är nu väldigt viktigt att kunna skilja på det man kallar för bra fett och dåligt fett. Eller det man kan kalla för mättat, enkelomättat eller fleromättat fett. Enkelomättat fett är generellt sett inte så bra. Fleromättat fett är mycket bättre. Det bra fettet kommer framförallt från exempelvis fisk och nötter, eller avokado, eller olika typer av oljor. Det dåliga fettet kommer från saker som grädde, smör och ost. Men också fetmjölk om man dricker för mycket. Så det vi måste se upp med i den värld vi lever i idag, inte bara på att vi får i oss rätt mängd, utan också hur de här sakerna faktiskt är tillverkade. Därför att många företag idag vill bara tjäna så mycket pengar som möjligt. Och det här leder ju till att de använder hur våra kroppar och hjärnor fungerar. Och bombar oss med smält ost, bacon i fett, hamburgare som liksom bara dryper av olika tillsatser med mera. Allting för att sälja maximalt. Och jag vill att du tar med dig det i ditt liv, därför att det är en sån här sak som är väldigt värd att ha i minnet. I och med att vi hela tiden käkar mat och det är jätteviktigt för hur ditt liv kommer se ut och bli. Men vill du fortsätta sitta ner och diskutera det jag gått igenom i den här föreläsningen så rekommenderar jag de här frågorna. Hur ser dina matvanor ut? Har du koll på vad du egentligen stoppar i dig och vad de här sakerna innehåller?
Och lärde du dig någonting nytt i den här föreläsningen och i så fall vad? De källor jag använt för att göra den här föreläsningen är bland annat läkartidningen.se, vårdgivare.skåne.se, livsmedelsverket.se, How the Sugar Industry Keeps You Hooked, Young Food, Sugar and Addictives, The Dark Side of the Food Industry, documentary, Supplements and Safety, full documentary, and Why Fruits Have Lost Their Vitamins. Men är det så att du fortfarande undrar över någonting så kan du alltid lämna en kommentar, du kan alltid skicka ett mail till mig, så lovar jag att jag ska kika på det så fort jag bara kan. Annars så får jag önska dig en bra dag. Ha det gott så länge. Hej!